Tjena, jag heter Ulrik Arturén och min karaktär... Tjena, jag heter Ulrik Arturén och min karaktär heter Jerry. Eller Daphne, som hon heter senare i föreställningen. Det bästa. Det finns länge bra med det än. Eller? Vad fan är hon bra för? Min karaktär. Vad är min karaktär då? Man tror att man vill inte finnas i sin karaktär. Men man är det ändå. Förstår ni vad jag menar? Jag vill inte vara där jag är. Men det var väl. Det är det väl. Hon vill inte, han vill inte, eller? Jag vet det. En förvirrad man i kvinnokläder som inte vill vara i där vad han är. Jag vill spela bas! Jaha, ska vi stanna här så tycker jag... Så... Nej, vänta lite, en gång till. Jaha, om vi ändå ska vara kvar så måste jag tvätta ett par trosor. Fantastiskt trevligt. Vi har så roligt så att nästan hälften kunde vara nog. Nej, det hela kunde vara nog. Eller nej, det är inte nog. Så kul. Ja, varför inte? Ja, men varför inte? Ni har inget annat för er. Ändå. Nej, men det är väl kul om det. Ja, nej, men det jag tycker det är kul när det blir lite galet.